starta höger körriktningsvisare inom cirkulationen, samtidigt som du kontrollerar om cirkulationen är fri. Kom ihåg att planera en körning innan cirkulationen. Vid vänstersvängar är det bra om du startar vänster körriktningsvisare. Kontrollera så att cirkulationen är fri. Kör mot refugen och starta höger körriktningsvisare. Fortsätt sedan ut i cirkulationen. Kontrollera att cirkulationen är fri. När cirkulationen är fri kan du köra. Kör mot refugen. Starta höger körriktningsvisare och kör sedan ut ur cirkulationen. Kontrollera så att cirkulationen är fri. När det är fritt kan du köra. Placera dig i vänstra körfältet och följ refugen. Sikta mot den yttre refugen och starta höger körriktningsvisare. Lämna sedan cirkulationen.